Just nu pågår den sista inspelningsdagen av den andra säsongen av TV-programmet Hjärtevänner. Och bakom mig så står de män och kvinnor som har valt att öppna upp sina liv för oss. Vad var det du förlorade mest när du förlorade en livskamrat? Jag tyckte att jag förlorade allting. Allting. Och plötsligt är man liksom totalt liksom borta från den här gemenskapen. För att man är ensam. Och det här ordet vi kan göra så ont. Så man kan inte förstå om du inte har varit med om det. Och det är extra roligt i år därför att de här människorna är från hela svenska Finland. Österbotten, hela vägen ner till södra Finland. Kommer det någonsin kunna finnas någon sån mer? Jag tror på kärleken. Jag tror på livet. Mm. Har du försökt träffa någon ny? Nej. Skulle du vilja träffa någon ny? Jo. Varför har du inte försökt träffa någon ny? Nej. Jo, nej. Så nu kom du in på något fint nu ändå. Plus att du behöver hoppa upp på sadeln igen. Jag heter Magnus Silvenius Öhman och det är jag som är programledare för den här säsongen av Hjärtevänner. Och lätt sagt kan man säga att Hjärtevänner är ett datingprogram för pensionärer. Men ni som har sett den förra säsongen vet att det här programmet är så mycket mer. Det handlar om de överraskningar livet ger oss. Glada tider, tunga perioder. Det är ett program om känslor, drömmar och förhoppningar. Vi har försökt att göra ett rättvist program om livet. Och det har lärt oss mycket. Och om du är intresserad så vet jag att det kommer lära dig mycket. Jag känner hur det strömmar ner i hela kroppen. Värme från henne. Förstår du? Jag förstår. Ja. En sån skulle jag vilja ha. Men min morfar, jag liknar min morfar och han levde till 94. Han var klar i huvudet till sist. Så jag blir som min morfar. Han gifte om sig på gamla där också. Titta på Hjärtevänner, YLE 5, 2015. Våren. Jag blir lite gullig på slutet.